Nu ska vi prata om hur det är att vara barn till en förälder som man känner att man nog är förälder själv åt istället. Det handlar om en kille, en sonen till en schizofren pappa. Och det har också blivit en film som har fått väldigt fina recensioner. Kungen av Atlantis. Simon, du sitter här. Välkommen hit. Tack så mycket. Simon Zettergren som... Det här bygger på din historia och din och din pappas historia. Mm, det stämmer. Och du har också skrivit manus och producerat den här filmen. Det stämmer. Ja. Och det är ju en sårbar historia kan man säga. För du lämnar ut både dig själv och din pappa. Mm. Jag kände ju en väldigt stor skam och ensamhet över det här. Att, över den här erfarenheten. Och sen efter ett tag så kände jag att jag orkar inte känna skam längre. Så att jag gav mig på att försöka göra något konstruktivt då. Och då ville jag tackla det här svåra ämnet med värme, humor och kärlek. Mm. För det finns det verkligen då. Mycket av i den här filmen. Vi ska titta om en stund, men jag tänkte bara först så att man förklarar för tittarna. För du är som barn väldigt utlämnad. Mamma finns inte och fanns inte med hela vägen i. Det var du och din pappa. Det är faktiskt en av de konstnärliga friheterna jag har fått ta mig. Däremot är min mamma tacksam över att hon skrivits ut ur den här historien. Fanns mamma med i din uppväxt? Mamma har funnits. Så hela vägen? Jag har bott periodvis med mamma och periodvis med pappa. Men era föräldrar skilde sig? Korrekt. Ja. Så att du har ändå varit långa perioder ensam med din pappa när ni har bott tillsammans. Den delen finns. Det stämmer. Och då blir det ju den här känslan av att om inte jag tar hand om pappa, tänker jag. Mm. Vem ska då göra det? Ja, absolut. Ja, jag tror att... så är det. Mm. Jag tänker också vad du har gjort av de här känslorna när du har känt att man kan bli förbannad, man kan till och med hata en pappa som förstör ens liv. Och så ändå så pendlar du mellan så mycket kärlek också. Mm. Alltså, för mig var det jätteviktigt att skildra, göra pappa, hedra pappa. För att han är den som har lärt mig vad villkorslös kärlek är. Han har ett hjärta av guld och dessutom ett väldigt stort sinne för humor. Mm. Så att, det... Och jag kände inte igen mig i de här skildringarna av schizofreni som jag hade sett, som var otroligt mörka. Så att, då kände jag att jag ville verkligen hedra pappa. Mm. Om du skulle bara beskriva dem, för de tror jag du delar med så många andra. Vad är det du har burit med dig för skildringar som du inte tycker stämmer? Jag tror att ofta så skildrar man psykiskt sjuka som mördare eller... Alltså, en vanlig missuppfattning är den här att man har flera personligheter. Så att det var väldigt viktigt för mig att ta koll på det. Mm. Det finns ju väldigt mycket kärlek i det här också. Men det finns också ett stort, enormt, nästan övermänskligt stort ansvar från dig och den person som du spelar. Mm. Vi ska titta på en scen som ju... En sak är att vara hemma, då är det ni två. Men sen kommer man ut. Mm. Och du pratade om skam och du kände att det här är inför andra människor hur din pappa beter sig. Ni sitter i ett väntrum. Pappa ska in till tandläkaren. Det stämmer. Ja. Mm. Och det är Filip Sandén ska vi säga som spelar pappa. Och Simon spelar sig själv i den här rollen. Ja, det där är en scen som är mycket längre men väldigt bra för att man känner liksom den här laddningen i rummet. Mm. Vad kände du själv i såna här situationer? Jag tror att för mig var det här normalt. Alltså, jag hade ju ingenting att jämföra med. Så att, jag gick ju in i en slags överlevarmode där det bara gällde att lösa problemen. Och sen först långt senare, för ett par år sedan,
det var då jag började inse att det jag varit med om kanske inte var fullt så normalt som jag trodde. Och då gör du så, du blir liksom såna här krockkudde runt pappa hela tiden. Mm. Så du liksom försöker tona ner och inte utsätta varken dig eller honom för andra människors blickar, va? Är det inte så? Jag tror ganska att många kan känna igen sig i det som har varit eller är medberoende. Att du vill försöka hålla en fasad uppe och du vill kanske få det verka som att allting är bra eller normalt. Det är också en rolig film, för det finns ju dråpliga situationer. Även om inte alltid det ser ut som du som sonen tycker att det är så roligt, så skrattar man ju åt det som utomstående publik. För det är så det är skildrat. Vi ska titta på en annan scen, och då blir det särskilt jobbigt, för då är det en jämnårig och en tjej som blir vittne till din pappa och din egen relation. Du ser ut som en ängel. En ängel? Tack så mycket. Pappa. Kom. Har du träffat min son? Han är den bästa och snällaste i hela universum. Hej. Jag ber om ursäkt. Han... Sorry. Vill du höra en historia? Nej. Nej. Ja, gärna. Kom nu. Du, hon vill höra en rolig historia. Nej, kom nu. Hej då. Hej då! Du, nu går vi raka av sjukken här. Hej då! Hej då, ängel! Spring inte bort från mig så. Happy Jankell. Vi kan väl utan att avslöja för mycket säga att hon har inte heller helt lätt hemma. Nej. Det stämmer. Hon har en lite märklig mamma som tänker mycket på sig själv. Precis. Ja. Men det där är ganska klassiskt, tror jag, för människor som växt upp med en sån här problematik, att man dras ofta till människor som kanske haft någon liknande erfarenhet. Mm. Det är ganska ologiskt. Man borde ju egentligen vilja ge sig av från det där mönstret. Men det känns bekant. Och då blir det så att man hittar varandra i det här och får en förståelse kanske. För de förstår ju varandra, de här två unga. Exakt. Men du, ni gjorde i verkligheten en resa, den finns inte med här, till Egypten, du och din pappa. Ja. Vad hände då? Ja, det stämmer. Pappa fick då för sig att han var en oljekejk bland annat. När ni kom dit? Ja, exakt. Ledsen pappa att jag outar dig, men det är en ganska charmig historia. Ja. Och sen, vad gjorde han då som oljekejk? Nej, det... gick väl runt på stan och han liksom kom försäljare och han liksom, skulle börja kasta omsökring som är kasta pengar och herregud. Och nu sitter du och skrattar, men hur kände du då när ni var där? Som sagt, då det är klart att det är jättejobbigt och det har funnits perioder som har varit otroligt alltså mörkaste mörker i mitt liv. Va? Men jag försöker välja att se att jag har stärkts av den här erfarenheten. Det finns ju en sak som man förstår här, att du gjorde och hoppade av, som du också har gjort i verkligheten, men fortsatt. Och det var att du åkte till London och började plugga ekonomi. Du fick stipendium. Och där upptäckte du någonting. Jag pluggade ju på någon slags elitskola, hade fått stipendium då. Och det var väl där jag var 23 år gammal. Och det var där poletten började trilla ner när jag såg andra studenter som kom från väldigt trygga bakgrunder. Med två föräldrar och som verkligen backade upp sina barn och var föräldrar åt sina barn. Och då började jag själv inse i någon slags vuxen ålder att kan det vara så här? Och den insikten var ju otroligt jobbig, för att då började jag kämpa med känslor av, jag tyckte att det var otroligt orättvist. Jag undrade varför just jag råkat ut för det här, och kämpade med mycket existentiella frågor. Men till slut så kom jag väl till en punkt där jag insåg att jag har två val. Antingen så låter jag det här ta koll på mig. Både själsligt och krossas av det här. Eller så väljer jag att acceptera det här och försöka gå vidare. Och det var också i samband med det
som jag började skriva på det här manuset. Mm. Har du gått vidare, tycker du? Har du lastat av dig det här stora ansvaret? Jag kan säga så här att i och med den här, att den här filmen nu kommit ut så har jag fått träffa väldigt mycket publik. Mm. Och det är väldigt många som känner igen sig. Och de kommer fram och hör av sig till mig och tackar liksom för att vi gjort den här filmen. Och också att de säger att jag har varit med om något liknande. Och det som är ganska läkande, det är att känna att jag inte har varit så ensam som jag har trott. Mm. Det blev premiär, fin premiär, och pappa var med. Och det måste du ha varit lite orolig för, hur skulle han känna och tycka? Ja, det var väldigt osäkert in i sista minut huruvida han skulle vara med eller inte. Mm. Men sen kom han med på den här galapremiären och vi satt bredvid varandra. Jag höll om farsan och sen började han skratta. Och han skrattade högst av alla. Och sen började han skratta så mycket så att hela salongen började faktiskt skratta. Och jag fick skratta lite med honom så att han inte skulle vara helt själv i början. Mm. Då. Och sen efteråt sa han faktiskt, här bara häromdagen så sa han att det känns som att jag har fått livet tillbaka, Simon. Tack vare den här filmen. Mm. Ja. Och det som är viktigt att säga, det är en sjukdom och han har ju naturligtvis lidit oerhört av att det här också. Mm, såklart. Och nu visar ju du upp en tokig pappa på många sätt och besvärlig. Mm. Men det har funnits, som det alltid finns hos schizofrena också, långa perioder som har varit normala, va? Absolut. Så det är ju viktigt att påpeka att den här filmen är ju mitt liv, eller några år av mitt liv, koncentrerat på 1,5 timme. Och då har jag valt att visa upp de kanske mer extrema stunderna. Men det har funnits stunder där pappa är väldigt normal. Och det är också det jag beundrar hos honom, att han har en stor sjukdomsinsikt och också en stor självdistans till sig själv och sin sjukdom. Men det är också det som är väldigt jobbigt med den här typen av sjukdom, för att du är... Du går ju och väntar på de här fantastiska perioderna. För ofta, i alla fall i mitt fall, så är det så att då är pappa kanske den bästa pappan som finns. Liksom. Han är allting som en normal förälder är, men ännu bättre. Mm. Men det är otroligt frustrerande när den personen liksom försvinner in tillbaka i sjukdomen. Och då känner du tecken när du ser, nu är han på väg. Det är klart att nu, jag ska tillägga det, att idag mår han mycket bättre. Medicineringen funkar mycket bättre och han är mycket mer stabil. Mm. Det har också lite med ålder att göra. Men du var uppmärksam på att nu kan det börja hända igen? Absolut. Mm. Efter ett tag så lär man ju sig att se tecknen. Du, sitt kvar, Simon. Det är en fantastisk film, tycker jag. Och uppmanar alla att se den här. Den hade premiär här 1 mars på Folkets Bio. Och vi ska prata mer om det här. Egil Linge, som sitter och har lyssnat på det här, han har träffat många i Simons situation. Och frågan är vad han säger och ger för råd till de som söker hjälp hos honom. Vi pratar om schizofreni, inte minst hur det är att vara barn till, i det här fallet, en pappa som är schizofren och lider av schizofreni. Och det är Simon som har berättat, som också har gjort en film som handlar precis om det här och som går, ska vi säga, för de som vill se, på Folkets Bio, biografer och även SFs stora filmställe, va? Exakt, Rigoletto. Egil, du har suttit och lyssnat och det är ett enormt ansvar som man ser i den här filmen och som man hör i din berättelse som Simon tar för sin pappa. Och det där är ju ganska intressant, tycker jag. Det är lite som ni är inne och pratar om det här, varför stannar man kvar i det här? Nu har du en pappa som, det är ett, som du säger, hjärta av guld och så, va? Men det är ju inte alltid det är så, utan det kan ju vara de som är schizofrena, som har väldigt mycket föreställningar och känner sig jagade och förföljda. Och det finns ju olika varianter, naturligtvis. Mm. Men det behöver ju inte bara vara schizofreni. Jag menar, det kan vara föräldrar med missbruksproblem, med andra diagnoser. Va? Som man ser samma skeende, att man blir på något sätt kvar och ska ta hand om det här. Och det har ju att göra med, det finns ett begrepp inom anknytningsteorin som heter trygg bas. Som handlar ju om att när vi är små,
så och börjar kunna krypa, så kryper vi iväg och så vänder vi oss om och så ser vi om mamma eller pappa finns där. Och finns de där så kryper vi längre. Liksom. Så om föräldern finns på plats, liksom, då kan vi krypa jättelångt bort. Däremot om föräldern inte finns riktigt där, varken psykologiskt eller fysiskt, liksom, försvinner till någonting, så blir det ju en väldigt stress. Och barnet, det blir svårare för att upptäcka världen, därför att man vill vara nära den här basen, då, den här trygga basen. Liksom. Så då blir det svårt att röra sig utåt. Och då får man ju det här skeendet, liksom, att om en förälder inte fungerar så blir det bindande att vara nära. Mm. Och det tror jag omgivningen har jättesvårt att förstå ibland. Jag tänker som i ditt fall när du träffar en tjej där, varför väljer du inte att bara sticka iväg med henne eller göra någonting sånt här, va? Men det finns en sån kraft i det här att vara nära, så det står nästan över kärleken på sitt sätt, va? Så det är jättebesvärligt. Men det finns också ett enormt ansvarstagande där, man, där i det här fallet så blir du en förälder för din förälder. Vem ska han annars ta hand om? Det är ju lite den frågeställningen som ligger där hela tiden. Absolut. Men vi säger om det har varit väldigt tryggt så kan ju en förälder bli sjuk. Det är inte säkert att du ger dig hem från Australien därför. Nej. Om du bor där. Du tänker att det får vården ta hand om. Eller det får de andra anhöriga hjälpa till med. Och så. Men det blir en väldigt stark bindning som inte är helt enkel att bara, ja, men nu får du sköta ditt så gör jag mitt. Det blir extra starkt, antar jag, då, om man växer upp mer. Ja, det är en annan sak som tycker jag är intressant som du säger. Jag hade ingen annan referens, sa du. Exakt. För du är ju uppvuxen med det här och det tar ju ganska lång... Du var ett år gammal, va? Korrekt. Och det tar ju ganska lång tid innan man får andra referenser. Knappast de första 7 åren. Utan det är ju när man börjar komma in i andra sociala sammanhang, i skolan, man får se andra föräldrar och plötsligt upptäcka, men de funkar ju på ett helt annat sätt. Ja, det är då man kan börja på något sätt jämföra. Men det är också då det blir väldigt jobbigt och smärtsamt för dig, när du förstår det här så tydligt. Att det här, varför blev det så här för mig? Och det är ju ingen enkel känsla heller, för det är... tänker jag är alltså dåligt samvete eller det finns ju så många känslor här som jag kan tänka mig, skuld eller om jag överger, vad händer då och sådär. För mig var det mer faktiskt, det var en ganska stark ilska, alltså jag blev väldigt arg över att jag varit med om det här. På vem? På pappa? Ja, och sen på hela situationen. Och sen så att, ja, det finns ju en sån scen i filmen också. Och, men sen insåg jag så småningom att ja, det är ju trots allt inte pappas fel. Det är ju en sjukdom. Det är en väldigt stark scen. Du spelar oerhört bra. Alltså, det ser så äkta ut verkligen, de här starka känslan. Och därför krävs det ju också i behandling när vi säger, det finns en behandlingsteam runt omkring familjerna där den här problematiken finns. Att man alla får stöd, att det inte blir bara den som är dålig men också resten. Hur man ska förhålla sig. För vi vet ju inte riktigt hur vi ska förhålla oss till det. Jag menar, det som ni var inne på också, tänkte jag, det här med schizofreni, det finns så mycket vanföreställningar runt vad schizofreni är för någonting. Och som du sa, liksom, att de är farliga eller så här. Jag har jobbat 20 år med schizofreni, jag har aldrig varit rädd till exempel. Nej. Utan jag känner ju fortfarande många av de människorna och så här. Så det är ju väldigt ovanligt, då finns det mer vanligt med våld i andra sammanhang. Och de schizofrena, de är ju fascinerande som människor, därför de har ju ett helt annat sätt att tänka. Som vi pratade om, du och jag, innan det här, var att de har ju ett tankesätt som går ut på att de kan tänka så här. Björn Borg är en tennisspelare. Jag spelar tennis. Alltså är jag Björn Borg. De gör sådana kungen av Atlantis. Jag känner igen det väldigt mycket. Ja. Och det kan ju verka så där jättekonstigt, deras föreställningar ibland, kungen av Atlantis. Va? Men ofta har det ju också funnits information att han har läst en bok om det här när han var ung, eller symbolvärlden finns. Tidigare när jag började jobba med schizofrena så handlade ju alla världarna om Gud, Jesus, djävulen och Maria. Man pratade bara i de termerna.
Men sen när åren gick och fortsatte att vara i det här, så började det förändras. Då började det plötsligt bli parabolantenner, satelliter, mobiler. Och Gud och Jesus, och de försvann helt ur bilden. Men ofta symboliserar ju också de här föreställningarna ont och gott. Onda och goda sidor på det hela. Jag känner igen allting väldigt mycket faktiskt. Men hur har du kunnat ta till dig det goda? För du säger också att din pappa har ett hjärta av guld. Nej, men det är ju en fantastisk, alltså, men så här är det väl att jag har aldrig tvivlat på den här villkorslösa kärleken som jag har känt från då jag haft turen att få det av min pappa. Och jag, oavsett hur sjuk, och det är också som du säger, jag har aldrig varit rädd eller liksom, utan jag har alltid vetat att nej, men liksom, den där villkorslösa kärleken, den har jag aldrig tvivlat på, oavsett hur sjuk eller hur bra han har mått. Och det är väl på så vis som jag liksom kunnat ta till mig de goda sidorna. Det är väldigt stark scen när du, han vill ju inte in på sjukhus. Nej, han precis. Vill absolut inte det. Och du känner ju det här så starkt. Och bestämmer att du måste ta hand om honom. Han ska inte behöva det. Där har man ju också väldiga vanföreställningar om hur det går till. Från filmer och gökbot och allt möjligt. Så att det finns ju liksom, så du vill ju inte att han ska behöva vara med om det här. Och ändå är det han behöver, ser man ju på slutet. Och det finns ju ytterligare en scen där du kommer med en tablett och ger honom. Och så stänger han dörren. För de är ju medvetna någonstans. Och som du var inne på, de trivs ganska bra i sin situation. Det har man sett i studier, att många schizofrena har ju väldigt god självkänsla. Den kan ju vara grandios på det sättet. Så det är inte så att de går och bara är alla plågade eller känner dåligt. Och där finns det liksom två delar av schizofreni. Det finns någonting man kallar för plusvariant och minusvariant. Och minus, de är mycket mer lugna, de gör inte, de ger mer ett deppigt intryck. Med de som är plusvarianter, de agerar ju mer, har ju mer det här som du beskriver. Men vad ger du för råd då till någon som är anhörig, som i Simons fall? För att det här ansvarstagande, det är ju någonting också bra och fint att bry sig så mycket. Men man kan ju inte göra det på bekostnad av sitt eget liv. När vi har utvecklat olika vårdformer för schizofreni här i Sverige, så har ju det här med anhörig utbildning varit en otroligt viktig del. Att få kunskap om vad det här är för någonting, vad det är för symptom, vad ska man hålla uppsikt på, hur ska man agera på olika sätt, eller hur ska man handla när man har en förälder på det sätt. Och det tycker jag, i de utvärderingar man har gjort, så har det varit det viktigaste. För tidigare plockades de ju bara ut ur familjen och sattes på psykiatrin. Sen hade ju inte familjen någonting med det att göra längre. Men jag menar, det här är ju i modern tid som din pappa insjuknar. Så då börjar man ju redan styra om och satsa mer på familjer. Jag vet inte, fick ni någonsin någon hjälp? Var du någon gång på samtal med... Nej, jag var aldrig delaktig. Nej. Så idag tror jag, hoppas jag, så skulle man idag också prata med dig. Liksom, därför att man måste få in alla så man får en förståelse. Annars blir det en sån stigmatisering. Vad har hänt med dig när du har gjort den här filmen? För du har ju liksom fått syn på saker, får man ju ofta. När man lägger utanför sig själv. Absolut. Nej, men dels har jag blivit medveten om... Jag tror att man som medberoende också hamnar lätt i mönster. Alltså du upprepar det här även när du ska ut i vuxenlivet och träffa någon och dejtar och sådär. Så då har jag blivit ganska medveten om att jag har haft ett som jag tror är ganska klassiskt, att jag dras till människor som har haft någon typ av problem som jag kan ta hand om. Så dels det har jag börjat komma till rätta med, vilket känns väldigt bra. Dels så jag har haft väldigt, alltså jag har kämpat väldigt mycket med dålig självkänsla, och där har jag fått träna, och det är också ett tips som jag skulle ge som var väldigt enkelt att applicera för mig, att börja vara snäll mot sig själv och börja prata, för att jag tror att många som är med om liknande, vare sig det är alkoholism eller, de lägger ofta skulden på sig själva, och de känner ett sånt enormt ansvar, och så fort någonting går fel så klankar de ner på sig själva. Och då är det jätteviktigt att istället säga, du gör ditt bästa och det räcker gott nog.
Ja, bra slutord, verkligen. Lycka till om du nu fortsätter att göra film. Ja, men den här går för fullt och den kan jag varmt rekommendera.